tillbaka, för att då är du jordad. Det betyder att allting du kommer att röra när du är jordad så kommer att få tro. Vadå, man måste röra klockan samtidigt? Det här är fysik. Mm. Okej, okay, nu är du inte kopplad till någonting. Vi måste vara samma person. Måste älga fast dig, ja. Men ta två spelare. Alltså, vad var det man? Hur ska man spela? I vissa fall är det lite material. Det behövs lite flera toner. Ja.